Ja, välkomna hit då till den första av de här sex föreläsningarna om grammatik i största allmänhet. Och det här är ju då obligatoriskt och inte obligatoriskt samtidigt på något sätt. Alltså det är inte obligatoriskt att sitta här. Däremot är det obligatoriskt att kunna det som jag säger. Och då kan det vara bra att vara här. Och det här kommer ni då att tentera på era respektive kurser, så att ni kommer inte att tentera det här hos mig, om ni inte läser en kurs hos mig förstås. Utan det kommer då att dyka upp frågor som jag kommer att distribuera till lärarna, så att de vet då vad som är lämpliga frågor på det jag har sagt. Och så dyker det upp på någon grammatiktenta på de olika kurserna. Och det är också lite sådär, vi har inte enats om en kursbok, och det är inte heller nödvändigt egentligen. För det står i princip detsamma i alla. Och ni har ju tillgång till vad jag säger här oavsett vilken kursbok ni läser. Så att det spelar inte riktigt så stor roll vilken bok ni läser. Men om jag då får komma med mina personliga favoriter. Så är det de här. Och det är det så här tripp-trapp-trull här. Att om man är nybörjare. Man inte har så mycket minne av det här med grammatik från skolan. Så är det greppa grammatiken som är väldigt lättlöst och enkel. Men den tar inte upp allt som ni behöver kunna. Så att ni behöver fortsätta utöver den där greppa grammatiken, men det är en bra början. Och då har ni möjlighet att ta ut ett kompendium på internet av Pauli Korpeinen, som tidigare undervisade i det här momentet här på vår institution, men nu så finns han på institutionen för linguistik. Vad är det mer? LIR heter det. Ja, LIR. Som också då är här på GU. Och det är ett lite kortare kompendium. Vill man ha en bok som är lite mer omfattande och kanske lite mer lägger ut texten så att det kanske blir lättare att förstå för att man får mera förklaring, så finns då nästa där av Olle, vad heter han? Nej, Hugo Olsson. Språket, så fungerar det. Ingen av de här böckerna tar upp det där med ljudlära och fonetik. Och vill man läsa lite om det utöver vad jag säger här, så kan man kika i det där kompendiet som jag har länkat till, som heter Allmän fonetik av en professor, Milan Bili vid Stockholms universitet. Han är tjeck och han undervisar i tjeckiska, så därför finns det mycket tjeckiska exempel. Men det finns också en väldigt allmän del i kompendiet, så man får läsa det som passar en själv. Det finns ju läroböcker i fonetik, men det kanske är att ta i på den här nivån. Och behöver ni det, så kommer era lärare på andra kurser att rekommendera det. Naturligtvis då så skiljer sig grammatiska beskrivningar åt en del från bok till bok, från språk till språk. Och det är inget konstigt med det heller. Man kan börja med något så enkelt som frågan då, ingår fonetik, det vill säga ljudlära, ingår det i grammatiken eller inte? Och frågar man någon som sysslar med svenska, så kanske man får svaret nej, det står liksom separat utanför grammatiken. Så fonetik är något och grammatik är något annat. Det är två olika delar av språkbeskrivningen. Men frågar man en ryss, så får man med största sannolikhet svaret att ja, naturligtvis ingår fonetiken i grammatiken. Så redan sådana frågor då skiljer sig åt från ett språkstradition till ett annat språkstradition ofta. Och det finns ju inte heller något direkt rätt och fel där, utan det är helt enkelt traditionerna som skiljer sig åt. Och det finns alltså mycket i grammatisk beskrivning som skiljer sig åt mellan olika språk. Men det skiljer sig oftast inte så hemskt mycket. Men tittar man på djupet, på de små detaljerna, så hittar man väldigt mycket som skiljer sig åt. Och väldigt mycket som skiljer sig åt i två beskrivningar av samma språk också för den delen. Och det beror helt enkelt då, som jag sa, på traditioner. Men det beror också då på att grammatiken har liksom spritt sig från äldre språk, klassiska språk. Språk som har haft en grammatisk beskrivning tidigt. Och sen då när man skulle beskriva ett nytt språk som inte var så utforskat, så utgick man från mallen då, så att säga, man hade. Och i många fall här i Europa så är ju mallen naturligtvis då först grekiskan och sen latinet. Och lite beroende på vilket språk så kan den ena eller den andra mallen kanske ha vägt lite tyngre. Men naturligtvis då så har man upptäckt att mallen inte alltid passar. Det finns saker i många språk som inte finns i grekiskan och latinet. Då behöver man ju hantera det. Då kan man göra på olika sätt. Man kan hitta på något helt nytt. En ny term. Man kan ta en term som blivit över, för ibland är det också så att något fenomen finns i grekiska och latin, men det finns inte i svenska till exempel.
Och då blir det ju termer över och då kan man ju använda dem, återanvändning. Och det gör då att en sån här term som supinum i svensk grammatik är inte samma sak som supinum i latinsk grammatik. För det var en sån här sak som blev över när man beskrev svenskan då. Här har vi supinum, då tar vi det till någonting annat. Ja, och naturligtvis då, ja. Mindre utforskade språk påverkas då ofta när det gäller formen av beskrivningen av mera utforskade språk som ligger till grund som all. Ja. När man studerar språk, beskriver språk, skriver grammatikor och så vidare så kan man ha två helt olika infallsvinklar. Man kan skriva det som ni kanske hittills i skolan då mest har råkat ut för, skolgrammatikor som talar om för er hur det ska vara. Och de är väldigt bestämda på hur det ska vara. Och de säger oftast ingenting annat än just hur det ska vara. Det de inte säger är hur det är i verkligheten. För verkligheten skiljer sig ofta en hel del från det som man propagerar för. Vi kan ju bara ta lite svenska exempel att man propagerar stenhårt, tror jag fortfarande, för att det heter större än jag. Men hur många säger inte större än mig? Och så vidare. Och det här med att man måste skilja på före lunchen men innan jag äter lunch. Kan ni den regeln? Före är preposition, då kommer det ett substantiv. Innan en konjunktion, då måste det komma en liten mening, ett litet, ja, ett verb och sådär. Och det är ju någonting då som står i grammatikor om svenskan för utländska studenter, helt säkert. Däremot är det ganska sannolikt att de då inte berättar hur det ser ut i verkligheten. Att vi slarvar fruktansvärt mycket då med den här, eller de här två reglerna. En deskriptiv språkbeskrivning är inte så dömande helt enkelt. Utan den har som syfte att beskriva verkligheten helt och fullt och oförvanskat så som verkligheten ser ut. Men det hindrar ju inte att man säger att någonting anses vara korrekt. Därför att det är ju också en del av verkligheten. Det är ju så det ser ut i verkligheten. Någonting anses vara korrekt och någonting anses vara inkorrekt. Så det kan man ju mycket väl då ha med i den här deskriptiva beskrivningen av ett språk. Men det viktiga är då att man har med alla fakta. Ja. Sen så tänkte jag säga ett par om fonetik och fonologi. Och båda de två delarna av grammatiken, om jag nu får stå och säga här att det är delar av grammatiken, men det tillåter jag mig själv att göra. Båda de delarna sysslar ju med ljuden i språket. Men de sysslar med ljuden i språket på lite olika sätt, med olika infallsvinkel. Och fonetiken är egentligen en naturvetenskap, skulle man kunna säga. Därför att det man gör är att man studerar hur ljuden låter, hur de produceras, hur munnen formas. Ljudvågorna kan man mäta, de som sprids i luften och så vidare och så vidare. Och man gör detta med naturvetenskaplig precision, så att säga. Man kan, alltså, man är så exakt och noggrann som det bara någonsin är möjligt. Och då upptäcker man ganska fort att det finns fruktansvärt många ljud. Och att det som vi till vardags då upplever som ett och samma ljud faktiskt kan vara väldigt många olika ljud. Vi har ju R-ljudet i svenska. Och vi är ju väldigt överens om i Sverige vad ett R är för någonting. Vi har en abstrakt bild, eller bild och bild. Vi har en ljudbild i vårt huvud. En abstrakt föreställning om vad ett R är för något. Och vi är nog väldigt, väldigt överens. Fastän vi uttalar det här på fruktansvärt olika sätt. Och det är just det som är skillnaden då mellan fonetiken och fonologin. Att fonetiken sysslar då med alla de här tänkbara, eller alla de här förekommande olika varianterna, variationerna. In i minsta detalj då, liksom i varje dialekt, hur R-et exakt låter. Och beskriver det så ingående som någonsin möjligt. Medan fonologin struntar i allt det där. Och fokuserar på det som är viktigt ur språkligt perspektiv. Vi har ett R i svenskan. Och så försöker man bland annat, man gör mycket annat också inom fonologin, men man försöker bland annat då fastställa
hur många ljud ett språk har som så att säga spelar roll. Det spelar ju roll om man säger rot eller bot eller sot. Så R och K och S är ju svenska ljud. Och de här ljuden då som är betydelsebärande och betydelseskiljande framförallt. Man får ju nya ord om man byter ut de här. De här ljuden som är betydelseskiljande i ett språk, de kallar man för fonem. Och då kommer man till att de flesta språk har i runda slängar så här 30, kanske 35 stycken fonem. Det är ganska vanligt. Och det är ju lite fler än bokstäverna i svenskan, för vi har ju skeljud och keljud och ängljud och sånt där som vi inte har bokstäver för. Och så har vi lite, ja, så att drygt 30 i svenskan. Medan fonetiken då, som studerar vartenda ljud som låter lite annorlunda, så är det ett nytt ljud, hela tiden nya ljud. De nya ljuden då hela tiden, alla de där varianterna, de kallar man för foner. Till skillnad från de här abstrakta som vi har drygt 30, de är fonen. Så har vi foner som är de realisationer som folk gör utav sina abstrakta fonem. Jag har abstrakta fonem i huvudet, det kommer ut. Realisationer, det kommer ut konkreta foner ur min mun, så att säga. Och sen så finns det en koppling då. För som regel så är det så att ett fonem kan realiseras på en rad olika sätt. Så varje fonem motsvaras av flera foner. Och de här fonerna då, säger man, de är varianter av fonemet. Och varianter här och i det här vetenskapliga sammanhanget kallar vi för allofoner. Så allofoner betyder då varianter av ljud. Och vi har ju förutom R, som väl är det värsta ljudet i svenskan då, som kan låta på flest olika sätt, så har vi ju andra tydliga såna här. Vi har ju ske-ljudet, så som jag säger det. Sen kan man också säga ske om man vill. Och så kan man i finlandssvenska, tror jag mig vara ganska säker på, uttala som ke-ljudet fastän det är ske-ljudet. Därför att ke-ljudet uttalar man istället som tj i finlandssvenska. Så där har vi minst tre olika sätt att uttala ske-ljudet. Och sen har vi vår bokstav, eller vårt ljud då, som jag inte kan säga utan att säga det på ett eller annat sätt. Ja, jag skulle kunna säga a-ljudet kanske då, eller a-ljudet. Som vi då kan uttala antingen som a eller som a i svenskan. Och där är ju den här kopplingen att när det är långt så blir det a, och när det är kort så blir det a. Utom i vissa delar av svenskt språkområde. I Skåne har man en förmåga att uttala långa a i vissa ord och positioner. Och i finlandssvenska då så skiljer man inte på det, utan där är det alltid lite så mellan de här båda. Ja. Vokaler och konsonanter måste man ju skilja på. Det är ju oerhört viktigt. Och vad är det då som är skillnaden? Ja, det är faktiskt inte helt lätt och skilja på vokaler och konsonanter. Det är inte sådär så att jag kan stå här och säga till er exakt hur det är. Utan man får försöka så här med någon liten målande förklaring. Att vokaler är klangfulla ljud. Och de utgör kärnan i en stavelse. Man bygger upp en stavelse kring en vokal. Och sen fyller man på med konsonanter runt om vokalen. Och konsonanterna är då mindre klangfulla. Och det är ofta mera då friktion i konsonanterna. Sån här, det är ju friktion, friktionsljud då. Ja, bättre än så tror jag inte jag kan förklara vokal och konsonant. Utan i vart och ett språk så får man lära sig vilka ljud som är vokaler. Eller kan vara vokaler. Språk som tjeckiska, där kan L och R och M vara vokaler. Så att till exempel vi har en stad i Tjeckien som heter Brno. Det är en tvåstavigt då. Första stavelsen är br och andra är no. Brno. Till exempel. Så att det är inte så där alltid samma i alla språk det här med vokaler och konsonanter. Ursäkta. Ja. Oj då. Ska vi? Vi har en mikrofon här som jag tror är på, men det hjälper inte. Okej. Okay. Ska jag? När jag tittar ner, okej. Okay. Jag ska försöka att inte titta så mycket ner. Ja, och de här stavelserna då som vokaler och konsonanter bildar tillsammans. De kan då se ut på många olika sätt. Och när man
åskådliggör struktur då, så brukar man förkorta konsonant med C från engelska eller latin. Och vokal med V förstås då. Så att ni har strukturer där från svenskan. Och svenskan kan ju bygga enorma stavelser som ni ser. Det sista där, det är ju lite nästan krystat. För det är väl ingen som säger det. Utan man hoppar nog över K i uttalet och säger drömst. Många gånger. Eller ja, ingen som säger det. Det var fel av mig. Men ofta så hoppar man över K. Man kan ju naturligtvis säga drömskt. Inget som hindrar. Den bästa jag har hört är nog lokalt nästan västkustskt. Ja, visst. Jo då, det går att komma på saker som är ännu längre än det jag har skrivit här. Naturligtvis är det ju jättelätt att komma på ett ord som har tre konsonanter före vokalen. Men där går nog smärtgränsen för svenskan. Fyra konsonanter före vokalen, det tror jag inte ni kan hitta. Och efter vokalen så kan man nog hitta fem konsonanter i svenska i något enstaka ord med någon ändelse på slutet. Detta är väldigt extremt. Så här brukar det inte se ut i språk. Svenskan är väldigt extrem här. Och kanske till och med representerar det som är maximalt möjligt i världens språk rent av. Och det gör ju att det här är lite svårt att lära sig. Om man har ett annat språk som modersmål då ska lära sig svenska. Så är det här med att få ihop alla konsonanterna utan att stoppa in extra vokaler då för att lätta upp det hela. Det är en utmaning. Sen också då när det gäller uttal och sådant så finns det en avdelning som kallas prosodi. Och det handlar om sådant som inte hör till en position i kedjan av ljud, alltså till ett specifikt ljud. Utan som liksom flyter ovanpå och kanske griper över flera ljud. Eller som det här med kvantitet. Där är det ju längden på ljudet som är intressant då. Lång eller kort ljud. Långt eller kort ljud. Det är ju samma ljud i två versioner då. Och då brukar man i många såna här analyser av ljudstrukturer utgå från att när man har ett långt ljud så är det liksom två positioner i kedjan som är fyllda med samma ljud efter varandra. Så samma ljud två gånger efter varandra blir ett långt ljud. Och det kan man väl då kanske tycka verkar väldigt vettigt, för att det är ju så vi stavar i svenskan. Vi sätter två konsonanter när konsonanten är lång. Och det där med lång konsonant misstänker jag att det är något som ni kanske inte har hört talas om, för det brukar man aldrig prata om. Men det är fruktansvärt viktigt i svenskan. Vi har långa vokaler och vi har också långa konsonanter. Men vi har dem fördelade på ett sätt som är väldigt mekaniskt. Så att även om vi har långa vokaler och långa konsonanter, som finskan, så är finskan rätt svår att bemästra då. Vi har ingenting gratis där. Därför att i svenskan så måste det vara under en betoning, i en betonad stavelse i ordet. Det är där vi har längden. Och vi har alltid längden antingen på vokalen eller på konsonanten. Aldrig båda delarna. Och vi kan aldrig ha betoning och båda korta. Utan är det betoning så måste antingen vokal eller konsonant vara lång. Om man då tar går, så är det en lång vokal och en kort konsonant efter. Om vi säger gott, så är det en kort vokal och en lång konsonant. Och när man säger en lång konsonant så innebär det att man liksom håller in den lite grann när det gäller såna här explosionsartade ljud som T. Då gör man en liten fördröjning innan T får komma ut. Gott. Är ni med på det? Men det finns andra då, som om vi säger puss, då är det ju S-et, då är det ju ett långt S, därför att U-et är kort. Men om man säger, ja, det finns ju inte, bus, då är U-et långt och S-et förhållandevis kort. I och med att det är sist i ordet så kan man liksom hålla ut på det. Det är lite bättre kanske att ha ett exempel där det finns inuti ordet, för då kan man inte så lätt hålla ut på det. Så det är långt och kort har vi då, men att tillämpa det i andra språk kan vara en utmaning, därför att det finns många andra språk som kan ha en lång vokal och en lång konsonant. Det kan finskan. Och dessutom kan finskan ha en kort vokal och en kort konsonant. Och just det här med kort vokal och kort konsonant, det är det som egentligen är det kanske vanligaste i språk. Så att, ja, franska, spanska, arabiska,
slaviska språk och sådär, så ska det vara kort vokal, kort konsonant. Så man får inte dra ut på konsonanten efter den betonade vokalen när man lär sig de här språken då. Ton har svenskan något av. Och om det egentligen är ton är väl något man kan diskutera, där är verkligen inte alla överens. Och jag kanske inte tycker att det är så mycket med till ton, men i många framställningar då så hävdar man att det här är ton. Att vi kan skilja på ord som är tvåstaviga och ord som är enstaviga när de sen får ändelser. Så att om det är ett tvåstavigt ord så heter det ju stege, och då hör vi sen också stegen. Men om det är ett enstavigt ord så heter det steg, och sen i plural då så blir det stegen kontra stegen. Hör ni skillnaden, hoppas jag. Exakt vad den består i kan man alltså diskutera. Och detta är inte särskilt, om det skulle vara ton så är det inte alls någon form av avancerad ton det handlar om, utan det är en väldigt enkel variant. Kinesiskan är ju ett typiskt tonspråk, där man kan ha fyra olika toner på samma ord, eller samma stavelse, och få fyra olika ord på så sätt då. Man hör då i kinesiskan vilken av de här fyra olika tonerna det är, och skiljer på, alltså nästan alla stavelser i kinesiska kan uttalas på alla de här olika fyra sätten. Så det här är genomgripande, och det som är speciellt är också då att det är ju enstaviga ord som man har de här olika tonerna på, så att man kan skilja på enstaviga ord med hjälp av ton. Det kan vi aldrig göra i svenskan, det måste vara minst tvåstavigt för att det ska gå att skilja på ton. Och den här tonen liksom utsmetad över de två stavelserna, så det är mera relationen mellan stavelserna på svenska som varierar, än att tonen så att säga är helt avgörande på egen hand. Intonation har väl de flesta språk, om inte alla troligtvis. Och det är ju satsmelodi. Ja, det, ja inte så utpräglat har väl inte alla. Men intonation av någon form då, hur olika typer av meningar, om det är påstående, fråga eller vad det nu är för någonting, ska uttalas för att det ska låta som om man kan språket bra. Det spelar ju liksom för intrycket av huruvida man talar språket bra eller inte, så spelar den här intonationen väldigt stor roll. Betoning finns det sedan något som heter. Och det har ni ju säkert hört. Det är viktigt att allra först vara medveten om att man kan prata om betoning på två olika plan. Antingen så kan man prata om att ett ord i en mening är betonat. Det är ju när man vill lägga lite eftertryck på poängtera ett visst ord i en mening. Som jag gjorde nu, ett visst ord i en mening. Då betonade jag visst. Och det är ju naturligtvis en väldigt viktig funktion som betoning har, men den brukar man inte prata så mycket om. Utan det man oftast pratar om är betoningens plats i ordet. Att om man har ett långt ord, eller ja, långt behöver inte vara direkt, att det är två stavelser med två olika vokaler, så är då den ena av de här stavelserna eller vokalerna har ett lite större tryck än den andra. Hur pass mycket större tryck man har, det varierar väldigt mycket från språk till språk. Så vissa språk har en väldigt stark betoning, medan andra har en betydligt mer försiktig betoning. I vissa språk så finns det en regel så att man vet var betoningen ligger till 100%. Finska, det ligger alltid först i ordet. Tjeckiska, alltid först. Polska, alltid näst sist. Franska, alltid sist. Persiska, alltid sist. Nej, förresten, det finns, ja, men det finns undantag, men de kan man veta. Det finns regler för dem. Sen har vi språk där det inte är så där 100%, som italienska. Där ligger det oftast näst sist, men inte alltid. Och svenska då, där ligger det oftast först, men inte alltid. Och sen finns det då kaotiska, eller vad vi ska kalla dem, språk, som ryska. Det finns ingenting att hänga upp det här på. Man måste lära sig betoningen i vartenda ord. Det är helt omöjligt att veta var den ska ligga. Och lite så är det väl kanske i engelska också, att det är rätt svårt att veta.
Och här har jag bara skrivit några ord där det då är lite skillnad på betoning. Men i svenskan så kanske man inte får den här känslan för att det är skillnad i betoning som är det viktigaste. Därför att vi byter också lite grann, förändras uttalet. Så att vi har ett uttal i och med att betoningen ofta då är en lång vokal. Så låter den långa vokalen lite annorlunda än den korta. Så att det här exemplet alla, alla, det blir ju inte riktigt så där tydligt. Jag vet inte, ide, idé, kanske lite bättre. Att det finns då två olika ord med olika betoning. Men frågan är då om man upplever att betoningen som skiljer orden åt eller om det är uttalet av vokalerna. Att man uttalar vokalerna lite annorlunda som man upplever som det som skiljer orden åt. Men i alla fall, betoningen flyttar på sig. Och i det sista så hör man det ju väldigt tydligt att det heter en rektor men flera rektorer. Att det flyttar, betoningen flyttar i plural. Ja, det finns också ord som inte får någon betoning i en mening. Och nu fick ordet inte en jättestark betoning i den meningen. Det finns ord som inte har någon betoning. Men det berodde ju på att jag la en sån här satsbetoning då. Att jag ville fokusera ordet i den meningen. Och då kan man ju i undantagsfall flytta betoningen till i princip vilket ord som helst. Inte i lådan, utan, nej, det var inte bra. Inte i skåpet utan på skåpet. Då har jag betonat prepositionerna där för att kontrastera i och på. Men normalt sett i de allra flesta fall så är sådana här ord som prepositioner, negationen inte och pronomen och hjälpverb. Det är typiska sådana ord som inte har någon betoning i meningen, i satsen. Och här då, igår säger man, på stan, gråt inte. Ge mig boken eller Per har gått. Och då hör ni att de här inte får någon egen betoning. Utan egentligen då flyter ihop med ett angränsande ord. Och för den som inte kan svenska så låter det som att de har flutit ihop helt och hållet och uttalas som ett ord. Ursäkta, hur uttalar man den termen? Kritiska, har jag skrivit fel? Ja, jag har skrivit fel. Väldigt fel. Så ska det stå. Kritiska ord. Och vill man vara ännu mer avancerad så kallar man de som står fram, alltså de som hänger sig på ett annat ord och liksom hänger sig på framför ett annat ord, för ett annat ord, så kallar man dem prokritiska. Och de som hänger sig på efter ett annat ord, de kallar man för enkritiska. Men det är inte så himla noga. Viktigt är att ni har talat om att det här finns. Ja, nästa sida då. Ursäkta. Ja. Gäller detta alla områden i Sverige? Ja, naturligtvis finns det skillnader i uttal. Men du menar just det här med kritiska ord? Ja. Det borde gälla rakt över. Och det är till och med så att i princip så brukar det här gälla för de flesta språk och inte bara för svenskan. Det finns ju enstaka språk där man betonar negationen. Men i de flesta språk så betonar man inte negationen. Och att man i vissa språk betonar negationen hänger samman med att de språken ofta då har den här regeln att man ska betona början av ett ord. Och då fungerar det så i vissa språk att man sätter negationen och klistrar ihop den med verbet till ett ord. Och så sitter den i början av ordet och då naturligtvis måste man ju betona den om regeln säger att man måste betona i början av ordet. Och sådär så att, men ja. Ja, alltså visst kan det variera, definitivt, absolut. Men jag, det jag säger här gäller sådär generellt, undantag hittar man alltid. Ja, reduktion brukar man tala om i språk och det är egentligen då när man uttalar mindre tydligt på något sätt. Alltså i svenskan då så tror vi väl som regel att vi uttalar ett e där i kommer. Men sannolikt är att vi uttalar det där lite slappare och slöare. För det är obetonat. Och att det är någonting som är mer ö-aktigt som dyker upp där. Det är inte nödvändigtvis så. Vi har ingen regel som vi får lära oss i skolan i Sverige att vi ska uttala slappt där. I det fallet då när det är obetonat. Men det finns språk som har satt det här i system. Ganska många språk. Som har regler som man får lära sig att
när vokaler till exempel då är obetonade så ska de uttalas på ett slappare sätt. Och ryskan är ett sådant språk. Så att där ska alla a till exempel som står sist i ord eller efter betoning i ord, de ska uttalas som ö. Så att det heter då mam, mam med sådana här slappare uttal. Och sådana här slappheter eller lite lathet skulle man nästan kunna säga. Det här har ju uppstått genom att man är då lite lättjefull som människa. Och orkar inte uttala lika tydligt rakt genom hela ordet. Så på slutet av ordet så händer det ofta saker. Och i synnerhet en sak är väldigt spridd i världens språk. Och det är att man inte uttalar tonande konsonanter sist i ord. Utan tonande konsonanter sist i ord, de tappar tonen, stämbanden. Lägger av. Man orkar inte hålla på att vibrera med stämbanden till slutet av ordet utan man stänger av dem lite för tidigt. I svenskan är vi väldigt nitiska och duktiga på det här. Vibrera med stämbanden då. Vi säger hund och tåg med g och d. Men går vi till tyskan då så har de lagt bort den här stämbandstonen och säger hund och zug istället med t och k i slutet av de här orden. Och så är det alltså i väldigt många språk i världen. Och återigen, i vissa språk har man gjort det här till en bindande regel och lär ut då att så här ska det vara. I andra språk så kanske man har gjort tvärtom. Om man tar till exempel kroatiskan och serbiskan så finns det en massa dialekter där man gör så här som tyskan då, att man inte orkar hålla på med den här stämbandstonen ända till slutet. Men där har man då en regel som är en del av de språken. Som säger att nej, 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 glöm nu inte, du måste uttala stämbandstonen ända till slutet. Du måste uttala det i slutet av ord. Annars blir det fel. Nu är vi där igen med fel och rätt. Så att i de språken då, bosniska, kroatiska, serbiska och montenegrinska, så ska man då uttala det sist i ord. Trots att många i sitt vardagsspråk inte gör det. Och i ryskan är det tvärtom. Där har man gjort till regel att man får inte uttala de här tonande sist i ord. Och i vissa andra språk så tar man inte ställning. I persiska till exempel så är det ingen som pratar om det här och folk uttalar lite som de själva tycker där på slutet av ord. Ja. Och på ryska då så skriver man Smirnov. Men vi har ju fått hit det till Sverige som Smirnov då. Och det beror ju på just den här processen då att man inte kan uttala V sist i ord. Assimilation. Nej, bortfall också, ja. Det är inte alls något märkvärdigt med det. Det är när det blir för mycket ljud på en gång och man hoppar över något. Och sen kan det få sådana effekter att man rent generellt hoppar över till exempel G sist i svenska ord. Och säger bara ja istället för jag och sådär. Och det är ju inte ens svårt att säga jag, men ändå så har det blivit så. Assimilation, det är när någon slags egenskap hos ett ljud sprider sig till ett ljud intill. Och här återigen det här med tonande och tonlös som jag kommer att prata mer om nästa gång vad det är för någonting det här tonande och tonlös. Så kan det då sprida sig. Vi har det här med hav och örn på svenska så sätter vi ihop det, sätter ett S emellan. Och då har S-et, det har ingen sån här ton i stämbanden. Medan V-et har ton. Och de trivs inte så bra tillsammans. Det är nästan omöjligt i de flesta språk i världen att uttala en tonande och en tonlös bredvid varann. Så det måste man åtgärda på något sätt. Och på svenska då så plockar vi alltid bort tonen från båda. Så att det blir alltid så att den som har en ton, den blir av med tonen. Och då blir V till ett F och vi säger havsörn. Och ibland har vi infört det i skrift och ibland har vi inte infört det i skrift. Så vi har liksom verbet, det gamla verbet att hava, haver, men haft. Där V har blivit F och jakt där G har blivit K. Men det behöver inte vara tonen, det kan vara andra saker som sprider sig från ett ljud till ett annat. Om man tar B så uttalar sig B med läpparna så här ihop. Medan N uttalas med läpparna väldigt långt isär. N. Och det som ofta händer här är då att B påverkar N-et. Så att man har läpparna ihop när man säger N-et. Och då blir det tumbröd. Då blir det liksom tumbröd istället. Och det är ju väldigt vanligt uttal, även om man inte är medveten om det. Det är ofta så med assimilationer att man inte är medveten om dem i sitt eget språk. Slutligen då, ortoepi kallar man läran om gott uttal, eller regler för gott uttal. För att lämna uttalet då, som vi kommer tillbaka till riktigt grundligt nästa gång med fonetiska tecken och sånt där.
Så går vi vidare till ortografi som vi inte ska prata mycket om. Ortografi är en term då som står för stavning och skiljetecken, användning av skiljetecken eller interpunktion. Och det här är bara lite exempel på diakritiska tecken i latinsk skrift och en massa olika små diakritiska tecken i arabisk skrift. Och det finns ju en väldig massa småtteri där i den arabiska skriften. Många olika tecken som betyder olika saker. Grejen med arabiska är då att man ofta gör så som man tänker sig när datorn kom till världen och man inte kunde skriva prickar och ringar över å, ä och ö. Och än värre blir det ju för ett språk som polska eller tjeckiska eller franska eller så, där de har ganska mycket sånt där småtteri ovanför texten. Allting, ja, man kunde ju inte skriva det när datorn var ung. Så den där typen av text då kan ni liksom föreställa er, där man plockar bort allt sånt. Så skriver man arabiska på riktigt, så att säga. Så trycker man arabiska böcker och tidningar. Man plockar bort allt det där småtteriet. Och det är ju en utmaning då att lära sig arabiska. För att man måste först lära sig alltihopa för att kunna sedan läsa den här texten där alltihopa är bortplockat. Ni kan tänka er motsvarande process då. Det blir inte alls lika svårt i svenskan. Först lära sig svenska och veta var prickar och ringar ska finnas någonstans. För att sedan kunna läsa en bok där de inte finns. Så finns det något som kallas för ligaturer. Det är när två bokstäver smälter samman till ett tecken. Och det har vi inte i svenska, men danskan har ju det här ä-tecknet. Det är ju ett a och ett e som har smält ihop. Och franskan har det här oe-tecknet. Och den arabiska skriften har till exempel det här la-tecknet då, la. Den där grejen där som står till, ja, som står först i vår läsriktning. Arabiskan läser man från andra hållet då, så att den där krumeluren är en kombination av de två andra mer enkla tecknen. Och sen har vi något som heter morfonologi. Och det kan man väl säga att det är läran om hur ljud byts ut mot varandra, växlar med varandra när man böjer ord. Eller eventuellt också när man bildar nya ord. Och där har vi inte sådär vansinnigt mycket i svenskan att komma med. Det är mest vokalerna som förändras. Vi har det här med man och män, hand, händer och så vidare. Ung, yngre, skriver, skrev, fryser, frös. Och sen kan man säga, heter det lyser, lös. Det där då med morfonologi, det är inte något som är helt automatiskt. Det inträffar inte, så att säga, alltid när det skulle kunna inträffa. Och personer kan vara oense om när det ska inträffa, som det här lyser lös. Där finns det säkert de som skulle argumentera starkt för och de som skulle argumentera lika starkt emot. Så att det här är någonting som, när man lär sig ett språk, så måste man lära sig först då vilka såna här morfonologiska växlingar som det finns i språket. Och sen när man har lärt sig det, så har man liksom en grund att stå på. Sen måste man lära sig när man ska använda dem. Och just det här att man måste lära sig när man ska använda dem, det kan man säga att det är utmärkande då för morfonologin. Till skillnad från fonologin. Alla regler inom fonologin, de är så att säga helt automatiska. Så fort de får en chans så inträffar de. Så fonologiska regler, de inträffar alltid. Utan undantag. Medan morfonologiska regler, de inträffar då, ja, bara ibland. Morfologi, böjningslära, formlära, ordbildningslära. Allting som har med ändelser att göra. Det kommer vi tillbaka till på lektion 3 och 4. Syntax, allt det som har med att bilda större enheter av orden. Meningar, satser, fraser och sånt där. Det kommer vi tillbaka till på lektion 5 och 6. Och nu bara ett par avslutande ord här om semantik. Och det är då, nej förresten, jag har nog någonting mer efter det också. Semantik, det handlar om betydelsen hos ord och meningar och sådär. Och där finns väldigt mycket att säga om det, men det ska jag inte göra. Utan jag ska bara peka på tre stycken viktiga termer, eller kanske de två första. Homonyma ord. Ord som kan ha mer än en betydelse. Och det är vi ganska duktiga på i svenskan. Vi har en hel del sånt och det är lite tröttsamt för den som lär sig svenska. Man tror att man lär sig ett ord och sen så kommer en mening.
ordet passar inte, man förstår inte, va? Vad är det här för något konstigt? Och så får man reda på när det där ordet har en betydelse till. Och när man sedan har lärt sig de två betydelserna, så efter ett tag så kommer en tredje och en fjärde, och verkar som det aldrig tar slut. Det här fil till exempel har ju minst fyra betydelser. Dels filmjölk, dels det här verktyget man filar med, dels datafil och dels vägfil, ja, gatufil. Ja, och sen finns det sådana som uttalas samma men skrivs olika, kol och kol. Och så finns det sådana som skrivs lika men uttalas olika, som kort och kort. Så de är inte totala homonymer, utan bara delvis då homonymer. Beroende på om det handlar om tal eller om det handlar om skrift. Det finns termer för det, men jag ska inte besvära er med just de termerna. Ja, synonymer har vi också, och det är också ett jätteviktigt begrepp. Det är ord som betyder nästan samma sak. De betyder nog nästan aldrig precis samma sak. Och det vanligaste är att det är lite stilistisk skillnad. Det ena är mer talspråkligt, det andra är mer neutralt, det tredje är mer ålderdomligt, det fjärde är mer tekniskt och så vidare och så vidare. Så att vi har sådana här som vacker, fin, snygg, stilig, elegant. Och de syftar ju på samma sak, men de har ju var och en sin betydelsekaraktär på något sätt. Så att de är ju inte helt synonyma. Och det är alltså ytterst få synonymer som är totalt synonyma. Och så antonymer, men där har vi ett väldigt bra svenskt ord. Vi kallar det för motsatser och det funkar jättebra. Jag tror inte att folk använder den här termen antonym så mycket. Men skulle ni råka ut för den så är det alltså motsats. Och sen har man en närbesläktad gren av språkvetenskap till semantiken, nämligen pragmatiken. Och då tar man det ett steg längre. För semantiken tittar på vad orden betyder så där rent bokstavligt, medan pragmatiken tittar på vad det betyder i en situation. Vilken syftning man har med det man säger i en situation. Och det här, vet du vad klockan är? Jag menar ju inte det. Jag vill ju inte få svaret ja, utan jag vill få svaret 1 eller 2. Samma sak där, ta med dig dörren när du är snäll. Jag har varit vittne till en person som gjorde det, och det var inte uppskattat. Den läraren blev inte glad. Det var en 13-åring eller något sånt där som gjorde det. Och sen så det här typiskt svenska, kan jag låna toaletten? Det funkar inte på något annat språk som jag känner till. Utan alla reagerar som där, herregud, ska du bära med dig den? Så det här med pragmatik är jätteviktigt när man kommer en bit i språket då, så att man verkligen inser vad folk menar med det de säger och vad de kan uppfatta att du säger trots att du inte menar det. Och sen slutligen då, så har vi ett synkront perspektiv på språket när vi tittar på hur språket ser ut. Hur språket ser ut, vilket tillstånd språket befinner sig i vid en viss tidpunkt. Kontra diakront perspektiv när vi tittar på hur språket utvecklats under en viss tidsrymd. Och det är ju väldigt olika typer av undersökningar man ägnar sig åt om man gör det ena eller det andra. Sen kan ju synkront, det kan ju vara under ett decennium. Hur såg språket ut på 70-talet? Det kan man kalla för synkront. Och sen kan man också undersöka vilka nya ord har kommit in i svenskan det senaste året, och då blir det lite synkront trots att det bara är ett år. Etymologi, det är det här just med varifrån kommer orden. Hur uppstår orden? Många ord är ju lånade, och då är det en etymologisk förklaring att ordet är lånat från ett visst språk. Andra ord uppstår ju i svenskan, och då har de ju en historia hur de uppstod, som det här med friggebod. Det var då en minister, hon hette Friggebo. Och hon föreslog att man skulle få bygga 10 kvadratmeter i trädgården utan bygglov. Och genast så döptes de här bodarna till friggebod. Är det någon som kommer ihåg det? Alltså, ingen? Jo, en. Okej. Lexikologi. Man forskar om ordförrådet på alla sätt och vis. Och man forskar då kring ordförrådet. Medan lexikografi, då för man den forskningen ett steg vidare. Man skriver en ordbok. Ja.
Och till slut då så skulle jag bara vilja säga då att vi har ett antal språkfamiljer där språken är mer eller mindre nära besläktade med varandra. Och stora majoriteten av er här som sitter här ska nog läsa ett indoeuropeiskt språk. Det är bara då japanskan, kinesiskan och arabiskan av er som sitter här, om jag nu inte har glömt något, som inte är indoeuropeiskt. Kinesiskan hör då till den här sino-tibetanska gruppen som är den näst största i världen. De indoeuropeiska är störst, sino-tibetanska näst störst. Och där är det inte särskilt många andra språk än just kinesiskan som är kända, som man har hört talas om. Sen hör då inget av de här språken till Niger-Kongo-språk. Niger-Kongo-språk talas från Sahara och söderöver i Afrika. Vi har ju afrikanska språk som ett ämne på institutionen, men jag tror inte att någon av er sitter här och som ska gå någon kurs i det ämnet. Och i nästa då, afroasiatiska språk, där hör arabiskan hemma. Och afroasiatiska språk talas då i norra Afrika, norr om Sahara, ner på det som heter Afrikas horn, ner till och med Somalia då, så somaliska hör också till. Och sen i Mellanöstern, och där har vi då till exempel hebreiskan, som hör till samma familj som arabiskan. Och sen har jag då inte nämnt japanskan ännu. Och det beror på att man inte har lyckats bevisa att japanskan är släkt med något annat språk i världen, annat än några varianter skulle man kunna säga då av japanskan, eller några väldigt närbesläktade former av språk som också talas på de japanska öarna. Så där brukar man tala om dussin eller tjog språk som är japanska språk så att säga. Men annars så har man inte lyckats bevisa. Man har teorier. Och vissa tror att de har bevisat att japanskan skulle vara släkt med koreanskan, mongoliskan och de turkiska språken. Och då blir det ju liksom ett band ända från Turkiet till Japan av språk då som skulle vara släkt med varandra. Och nu är klockan 13.01 och då är det lämpligt att jag slutar där. Och välkomna tillbaka nästa vecka, torsdag tror jag. Ursäkta,